Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg här på min kanal. Idag så tänkte jag att ni skulle få följa med mig. Och jag vet inte riktigt för hur länge. Om det bara blir för idag, om det blir för imorgon, om det blir hela helgen. Men idag så åker jag till Stockholm. Och jag åker till Stockholm för att ikväll så är det DC Awards. Och för er som inte vet vad det är, så är det en av Sveriges största skönhetspriser kan man säga. Och gala då, där... alltså skönhetsprodukter helt enkelt koras till bästa, bästa produktgrej liksom. Och jag är ju jury i år, vilket är ganska jävla kul om jag får säga det själv. Och givetvis så ska jag åka på galan. Jag ska träffa upp massa härliga brudar som ni träffade i mina förra vloggar. Josefin Smink, Josk Makeup, Angelica Nyqvist, Fanny Nordström, ja men du vet, Johanna Nordström, allihopa, massa, en hel hög. Ni kommer få träffa dem under dagen idag. Jag ska åka bussen nu ifrån Kalmar vid 05.30. Klockan är som sagt 04.39. Jag är väldigt taggad. Jag ska inte sminka mig någonting, för att det ska jag göra givetvis när vi kommer till galan ikväll. Jag tvättade och färgade mitt hår igår, så att det är väldigt så här glattigt typ. Så jag ska bara ge det lite grip genom lite torrschampo till. Jag la i lite i natt, jag ska lägga lite till. Och sen ska jag sätta upp det i en liten bun. Och sedan ska jag bara plocka upp mina saker och åka. Så hoppas att ni är taggade. Fredrik är hemma, han kom hem ifrån sjön i förrgår. Så jag åker ifrån honom. Men sen tänkte jag också säga det, att jag ska ju till min kompis Elin och även Camilla. Och det är ju Cake Face Cammy för er som följer henne på Instagram. Och det ser bli så himla roligt. Jag träffade Elin förra gången var i Stockholm då, och Miles har aldrig träffat. Så det ska bli jättekul. Så vi ska hänga oss Elin då i Täby till på söndag. Det ska bli kanonskoj. Även min kompis Sara kommer även till Elin på lördag. Så det blir jättebra, men ni kommer få följa med. Kanske inte alla dagar, men jag tror de flesta. Nu tänker jag inte skjuta upp det här mer, utan nu kör vi igång. Nu är vi på väg till bilen. Hej älskling. Hej hej. Fredrik tar väskan. Hunden är också med, han är skitsur. Ja, vi ska gå. Nu ska vi gå till bilen i alla fall och åka till bussen. Så jag tänker att nu finns det inte så mycket roligt att vlogga förrän vi kommer fram. Eller förrän jag kommer fram till Stockholm ungefär vid... oj, vad mörkt det var ute. Hoppas ni ser något. Förrän jag kommer fram till Stockholm vid 11.30. Då ska vi träffa Josefin direkt. Dra iväg på lite upptåg. Så ni helt enkelt får följa med. Nu sitter jag på bussen och klockan är 05.29. Och vi avgår när som helst. Det ska bli så gött. Fredrik lämnade mig precis på bussen. Han är så snäll på det sättet. Den där lilla karn. Så ja, nu är jag framme i Stockholm sen vid 11.30. Och som sagt, då ska jag möta upp Josefin. Och vi ska till en PR-firma som heter Hanna Liska. De handlar om bland annat Viva La Diva. Och märket Philip B som ni fick se förra expot. Men det ska bli jättekul. Men mer om det senare. Nu ska jag tvärsova forever typ. Jag har med mig min lilla sovkudde. Och jag är så trött. Så jag ska sova nu. Så vi hörs lite senare idag helt enkelt. Nu är jag i Stockholm. Jag är framme nu, jag gick precis av bussen. Nu ska jag gå in här på Cityterminalen och möta upp Josefin som väntar på mig. Hon har hittat hit i alla fall. Så vi ska göra oss i ordning lite. Hon ska få rätta till mitt hår lite. Sen ska vi till Hanna Liska PR på en gång. Jag vet inte om det är så man säger, men det är det jag ska. Och det ska bli jättekul, och givetvis ska ni få följa med. Där har vi en mystisk Josefin. Hon hör mig inte och hon ser mig inte. Jag ska se hur länge jag kan stå och filma henne utan att hon ser mig. Kanske det. Nu vaknar hon till. Hello! Vi går igenom Cityterminal nu, jag och Josefin. För att taxichaufförerna sa att det är liksom för kort att köra. Så vi bara, då kan vi väl gå. Så nu går vi, helt enkelt. Missing! Det gick inte vara lata idag heller. Det gick inte vara lata det här, du var ju lata ja. Josefin har redan hunnit vara hos Vass PR. Känner du dig nöjd? Känner mig mycket nöjd. Alltså bra! Vi gick i alla fall från Cityterminalen. Fan vad bra jobbat. Go us, enda gången vi ska gå den här helgen. Eller den här veckan. Äta med gott samvete. Ja. Så nu så i alla fall så står vi inne på byggnaden som Hanna Liska är i. De här 7 trappor upp. Så vi väntar på hissen lite nu. Och det ska bli superkul att komma in här uppe. Så vad tycker du, Josefin? Jättetaggad. Det ska bli så kul att träffa. Ja men verkligen, det tycker jag också. Och vi träffade ju dem på expot en hel del. Det gjorde vi. Ja, men det blir jättekul ändå att få hänga med. Så nu får jag helt enkelt hänga mig upp. Nu är vi här på
Välkommen, ja, tänkte jag säga. Det här. Och det var en bebis här med, så ja, vi blev fast direkt. Så himla roligt. Nu sitter jag och tittar lite, eller står och tittar på alla grejer som de har med Viva La Diva framförallt. Och jag fick ett paket i veckan som var alltså innan den här spelas in. Och då fick jag bland annat den här som är supertaggad på att testa. Men jag har inte hunnit ännu eftersom vi åkte till Stockholm. Men supertaggad på mycket av det fina. De här är ju någonting som jag har sett mycket på nätet att vi har pratat om. Så den här kanske kan vara någonting. Superroligt. Här är Quick Dry Drops for Nail Polish. Den spelar in. Den spelar ju hela det här rummet liksom. Nu är du med på vloggen. Så är det. Nu ska vi lämna väskorna, säger Josefin. Då gör vi så. Vi har varit och hämtat varsin påse nu. Och Sanna Alicia, vi fick välja ganska mycket grejer. Jätteroligt. Så det kommer helt klart en Viva La Diva video på min kanal väldigt snart. Nu så ska vi i alla fall gå till hotellet. Vi ska lämna väskorna, sen ska vi käka. Sen tycker jag fan att det är dags att börja göra sig ordning för kvällen alltså. Woo! Party! Party! Nu står vi inne på Scandic Haymarket. Det är alltså mitt på Hötorget. Jag har hittat en taco bar utanför. Jag har hittat Systembolaget. Vi har också hittat massa bra godisbutik. Så nu är vi ju set for life. Nu så väntar vi i alla fall på de andra damerna som inte har anlänt än. Men de borde vara på G. Vad är klockan? Klockan är 35. Mina damer! Ja. Här har Johanna och Matilda kommit. Och Josephine och Angie! Hallå! Ja. Hej! Jag försöker vara en duktig bloggare. Ja, men jag med, ser ni väl, obviously. Hallå! Alltså, jag vill inte första gången nu utanför hotellet. Jag, bara, jag glömde visst lite. Hej! Ja! Det är det här jag menar med att det känns inte som att man träffar någon för första gången. Hej, Matilda! Hej! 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 Är du trött? Ja, hej! Kul att se hur vi är. Angelica håller låda, nu ska vi se. De andra damerna står borta och checkar in. Senaste 20 minuterna. Ja, senaste 20 minuterna. Det går fan inte fort i alla fall. Vi kände det därför. Det är därför vi inte kommer in. Ja, men älskling, vad har du på sig? Det är min matsäck till hotellet. Ja, nu är det bra. Sen ska vi gå och käka. Det blir bra. Nu är vi tillbaka. Vi ska här in, ska vi in. Är det här första? Hårregrets. Ja. Josefin. Ja, nej, vad fan. Är det här? Jo, men det var det. Jo, men det var det. Här bor vi. Här bor vi. Man kan inte lita på någon. Nu är vi på väg till maten. Alla tjejerna med. Fanny har också kommit nu. Hej! Nu ska vi gå in till Kungshallen och äta mat. Här är man ju uppvuxen, vet du. Det är Kungshallen. Ja, och det är ju ett övergångsställe. Ja, men man går inte bara. Jo, men man går. Det gör man inte bara ändå. Jo, då. Men i alla fall, jo, men Kungshallen är bra. Tänk att det är, min familj består av fem av mig. Tänk er fem av mig som ska komma överens om någonting. Ja, och därför går man alltid till Kungshallen, för där finns det någonting som alla tycker om. Så är det. Nu är vi alla inne på Kungshallen och jag ska gå bort till det indiska. Alla har liksom spridit ut sig. Men här tyckte jag att det var hemma. Så nu ska jag välja lite mat. Jag tror jag ska välja en chicken tikka bara. Varenda gång jag är med i din vlogg, då sitter jag och pratar om att jag är kissad. Eller bara, alltså, jag förstår inte. Hur var era sushi-tjejer? Jag var så sen. Det var jättegod. Angelica åt grönsaker. Jag åt grönsaker. Jag bad om varma grönsaker. Hon är en kanin. Men vill ha. Ja. Men sen så det var inte så bra gjort. Den här bara ramlade sönder. Ja, men du sitter ju, du doppar ju och sen pratar du 35 minuter. Ja, men jag Matilda och den andra Josefin, de är i alla fall uppe på max, för det var nivån de ville ligga på. Men det var gott i alla fall. Det var OK. Och mig. Nej, mina nytvättade byxor. Ja. Det gör inget, ett par till. Så nu ska vi i alla fall göra något lite bus innan vi ska till hotellet och göra oss i ordning. Så kör vi på. Jag öppnar kameran och Anna gör mig. Det går bra nu. Oh, jag skor var det du behövde, eller? Det såg jag i din video, eller på dina bilder. Det är lite ont om skor hemma. Nej. Det går åt, det är rasande. Nej. Jag får köpa fler skor, min pojkan har sagt. Jaha. Såna är reglerna. Jaha, ja. Nu står hon här och... Nu står jag här och shoppar. Nu står hon och shoppar. Jag har valt den här, serum foundationen. Jag valde den i den näst ljusaste neutrala. Okay. Då ska jag ha en... Näst ljusaste neutral med och en... Det är 1.1. En, tror jag. Nu har vi varit på Systembolaget.
Vi har valt köpt lite bubbel bara. Och de är fortfarande inte klara. Så vi väntar. Matilda har redan gett upp. She's given up. Nu ska vi i alla fall åka och göra oss i ordning till, på hotellet. Så det blir asbra. Är ni taggade nu då på galan? Alla bara. Jag vill sova. Ja men verkligen. Alla bara. Kan vi gå och sova nu? Amazing. Jossan håller på att stima sin klänning. Hur känns det? Nervöst. Är det, ska det bli kul ikväll? Det blir jättekul ikväll. Mm. Fast jag taggar nu. Ska till och med ha en stryk. Så här tjusig struken klänning. Oh my god, beautiful. Och du då Fanny, känner du dig redo? Jag känner mig jätteredo. Fanny, den här köpte jag. Eller Fanny, jag köpte den själv. Men jag beställde den innan vi åkte. Så fin. Amazing, the Blush Tribe. Här är Fannys lilla godishörna. Mm. Jag ska skälla den här. Godis, fan vad gott. Nej. Gillar du 50-pudret eller? Bra alltså, eller? Både och. Jag älskar... Nej. Ge oss en snabb review okay. på Fenty-pudret. Ta bort. den, alltså under ögonen ser den jättebra. Ah. Men jag tycker den är väldigt torr till resten av ansiktet. Det blir så här torrfläckor. Mm. Men då tycker jag ju att du borde ha gett det till mig istället. Du är torrare än mig. Ja. Nu är min look färdig då. Så sen ska jag gå. Vill du köra? Men kvar, är det vatten kvar idag? Mm. Du, jag brukar köra uppifrån och ner. Mm. Det är lättast. Och sen håll tyget lite sträckt liksom. Mm. Här håller de på för fulla muggisar. Och de här är igång. De här är igång. Och Andrea har en väldigt ljus foundation. Nu känner jag att jag blir lite mobbad här. Men du fick ju massa mörka foundation där. Funkar inte bra. Jag tog med min ljus och mörk foundation. Så att du mixar. Och en mörka är två nyanser för ljus. Nej, vi står och vloggar. Kolla på Josefins vlogg. Kolla på min vlogg. Kolla på med där med. Ja. Men hade, räckte inte en av de mörka från henne då? Jo, jag fick någon morotsnyans av henne. Morot är bra. Jag ska morota. Ja. Kan någon öppna dörren? Det knackar. Det knackar. Jag har fått massa grejer här nu. Det här har massor av Josefin. Hon såg att min hangover var slut så jag fick en ny. Och sen massa här. Det är så bra. Och de här fick jag Matilda. Så det är ju sminkhemmet här. Missing. Angie, vill du visa din look? Vill du berätta om looken för min vlogg? Jag tänkte mig en Instagram liksom en snabb tutorial fast i början. Ah! Och sen får man liksom aldrig se slutet. Ah, missing. Det är lite så jag. Missing. Hur går det Matilda? Jag plattar håret. Ja, bra. Jag har gjort klart mina ögon typ eller så här, jag ska ta på fransar och så nu. Matilda håller på att fixa håret för Gud och fosterland. Josefin kämpar fortfarande vidare i hörnet. Hon ser lite olycklig ut. Du... Why? Men gud, din hade ju till och med lampa. Ja, men jag vet. Men det är för jävla high-tech. Men är du fortfarande på håret? Du driver inte, jag har för fan ett lager kvar. Men skynda dig då, stå inte där och slappa. Nej, men du har långt. Så tycker jag om den här jävla locktången. Är det en GHD eller? Nej, men då får du byta ut det. Ja. Det är det vi använder nu, influencer. Hade jag haft GHD då hade det gått snabbare. Du får låna min platta. Skicka mig PR. Eller förlåt, det är en styler. Skicka mig PR. Blink, blink. Blink, blink. Gjorde det. Skicka till mig. Nu har jag börjat göra min bas. Mina ögon är klara. Eller jag skulle lägga skugga under givetvis. Tjejerna börjar att come together också. Jag börjar känna igen dem igen. Äntligen kan man komma ihåg vad de heter. När man ser dem hur de brukar ha för smink liksom. Så man vet vem de är. Hur går det för dig och Sambosan? Det går bra. Vill du prata med min vlogg? Hej. Och vilket bra ljus vi har. Det är så himla bra Instagram-ljus. Mm. Amazing, beautiful. Så fin jag. Oh, amazing. Här kommer Angie. How you doing girl? I'm doing good. Ser äntligen ut som mig själv igen. Ja, jag sa det, nu känner jag inte igen det. Nu vet jag vilka som är vilka så. Angelica heter jag, nu när jag har fått på min orange ögonskugga. Amazing, nu känns det bättre. Vad bra, nu ska jag blanda ut den här lilla concealern kanske. Nu sitter Josefin, eller jag sitter och Josefin lockar mitt hår. För fulla muckar. Fulla muggar. Det blir bra. Vad tycker ni om mitt smink, mina kära followers? I'm very proud. Hur känns det själv då? Börjar du känna dig redo? Ja men snart, bara klänningen kvar. Mm. Lite mer vin kanske. Eller mycket mer. Mycket mer vin. Perhaps. Det beror lite på. Vi är ännu fler nu. Emma! Nej, hon levde inte. Hon lockar håret. Hon lockar håret. Jag ville bara att du skulle vara med i min vlogg men du vill inte det. Du valde bort. No new followers for you. Där är Johanna. Amazing. Nu börjar tjejerna att bli klara. Fy fan vad snygga ni allihopa. Vilket jävla mass destruction det är här. Ni vet att vi måste plocka bort från soffan så de kan bädda ut sen. Så att det måste bort. Det måste bort. Bort.
Här står tjejerna fortfarande. Okej, ska jag ha mörkt under ögonen? Jag ska ha glitter här. Ja. Ska jag ha mörkt under ögonen? Ja, ja, ja. Du måste skynda dig lite nu, Josefin. Här är min outfit. Så här ser jag ut. Det här är alltså min outfit då. Den här är från ASOS. Jättefin. Håret har ju då Josk makeup på Instagram gjort. Stylist. Och på ögonen så har jag Zulu palette och ett stila glitter. Är jag fin? Nu är det dags, tjejer, är ni taggade? Ja! Bra! Nu åker vi, nu sitter vi i taxin äntligen. Du kan backa stolen om du vill. Ja, men det går bra, jag får plats, så får de mycket plats, det är lugnt. Ska vi Café Opera? Café Opera, ja. Precis. Nu är vi framme på Café Opera, är ni taggade, tjejer? Nu ska vi gå runt, vi har precis kommit med taxin, så det blir så bra. Då kör vi, vem följer? Nu är vi på väg upp för trappan, de kommer här på släptåg. Får vi se, hej hej! Välkomna. Tack, tack! Oh. Ovanligt att jag är först upp. Nu är Kiki här och hälsar på oss. Hon är igång nu. Alltid du, Kiki. Crème de la crème de la crème strålar samman för att avgjuta årets bästa gala. Influencers, bloggare, experter, nördar med en gemensam brinnande passion för en beautigare värld. Men denna ljuvliga grupp av underbara människor behövde en ledargestalt. Någon som med fast och serumsmord hand kunde lotsa dem genom aftonen. Turerna hade varit många i den internationella beautykommissionen, BK, under de stenhårda förhandlingarna med världens alla mäktiga ledare. Vem ska axla uppdraget? Äntligen kunde Sverige pusta ut. Efter 364 dagar sedan förra galan har vi en programledare. Ingen mindre eller större än skådespelerskan, imitatören och beautydiggaren Rakel Mogi! Nu står själva galan, liksom utdelningen, prisutdelningen färdig. Ja, vad tycker ni om vinnarna och så? Nu är det fotosession. Men gör som att du skulle gå upp för trappan. Gör som att du ska gå upp för trappan, för fan. Nu ska du gå på gala. Amazing. Show more legs. Work it. More legs, more legs. Work it, work it. Josefin har sagt det. Nu är det dags att dra. Angela kommer att byta skor som är riktig. Hon kan det här med galor och dom. Hur känns det, tjejer? Jajamän, ingen censur här inte. Fram med dem bara. Vad ska du göra nu? Ska vi till Max? Max! Meatballs! Ost! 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 Tack så mycket! Amazing! Jag har då tagit av mig kläderna och BH'n, because jag lever det livet. Hur känns det, tjejer? Har ni haft en bra kväll? Ja, fantastiskt. Nu ser ni att vi har varit på Max. Hur nöjda är ni över det beslutet? Det var det bästa under hela kvällen. Hur känns det, Matilda? Men snälla, bra. Sponsra. Bra. Snälla sponsra. Max, spons. Våra adresser kommer upp på skärmen nu. Jag tycker donken är godare. Nej, lägg av! Ut med mitt hus. Tur att du inte ska sova här natt, bara jag hukte mig. Men alltså på riktigt, jag tycker de kan ha godare hamburgare. Nej. Nu har godisen, godis Angie igång. Alltså jag har inte kläder på mig. Jo, men det är lugnt, jag censurerar. Jag kan bara rekommendera. Här är, vad så förlåt? Åh, tant. Är det bara mint? Ja. Jag tar mig en sån. Jaha. Just det. Här är griset. Här är grisandet. Hur mår du? Är du glad över din eltandborste, Josefin?
Philips, not sponsored. Men gud, den där har jag hemma. Nej, jag fick en rosa. Men den här var nog, den är nog bara kändes som ett bra pris. Är du död, Matilda? Ja, jag död. Vill du säga någonting snällt till min kamera? Du har en fin kamera. Ja, men till mina följare kanske. Men okej, okay, jag tar den. Och jag började nu medan damerna sitter och pratar, plocka ordning i min väska lite. Och jag vann den här idag. Det är ett sånt där litet lyckohjul. En eltandborste. Så himla fin. Sen fick vi en goodie bag. Men jag har inte öppnat den än. Jag får visa den en annan dag. Nu ska jag plocka i ordning. Nu hörni ska jag tvätta av med mitt smink och säga godnatt. Säger ni godnatt också mina damer? Godnatt! Där var en till. Hej allesammans och god morgon. Jag står nere vid frukosten. Här kommer Fanny. Matilda har tagit på. Jag har hämtat mat. Det här är alltså dagen efter galan. Vi har gjort oss lite i ordning. Jag har plockat upp mina saker. Men vi ska snart ge oss ut på stan. Men först ska vi äta frukost. Här är en dam till. Frukost! De som orkade sminka sig morse. Men fan orkar det? Orkar inte. Så här är frukosten. Super, super fräscht och fint. Så det blir skitbra. Hoppas att ni vill följa med ytterligare en dag. Ja, orkar. Men fan orkar jag? Sminka mig. Det har jag gjort igår. Men jag är snabb på sminka. Jag tog mina sjukpump foundation. Angelica är sjukt snabb. Hon har sminkat sig på en kvart alltså. Mm. Alltså jag är ändå snabb. Ge mig 2 minuter till sen att lösa sig också. Ja. Men jag hade kunnat sminka mig. Jag satt bara och tog det lugnt istället. För det är ju gött. Hur var det gott med frukost? Mm. Är ni taggade på äventyr? Vad ska resten av er göra som inte ska följa med till Kicks? Chilla, ta det lugnt. Ja. Snacka skit. Sova. Snacka skit om oss som åker. Jag ska köpa eukalyptus. Johanna åker till Stockholm och köper blommor med sig hem. Vi andra bara smink, lite kläder från Sara. Du vet, kanske en ny märkesväska. Johanna bara, eukalyptus, det är bra grejer. Nu ska vi plocka ihop de där damerna. Ska göra sig i ordning, då ska vi till Kicks flagship store. Och de här damerna ska underhålla sig själva. No buy, no buy, no buy, no buy. Ja, jag ska köpa tillräckligt för oss alla. Tack. Mm. Ingen fara. Jag kanske kan köpa en grej. Ingen fara. Ska du vara lite sexy nu? Upp i rumpen bara. Nu ska vi se. Ja, nu ska jag fota Johanna. Det är det fotosesh. Alla tre. Alla tre bara. Alla tre bara. Nu kör vi. Men nu ska vi gå in i den stora Kicks butiken. Och det här är alltså flagship storen i Stockholm. Så det här är det Sveriges största Kicks? Ja, men det är väl ett av tre, va? Malmö och Göteborg med. Nej, men Göteborg är ju inte så här. Jo, det är den nya. Jo, men är det den största det här? Ja, det tror jag. Mm, för Göteborg ser ju stort nu, ja. Just det, jag glömde bort. Men jag tror inte det är så här stort. Nej. Jag behöver en kundvagn. Jag behöver. Nu har vi köpt varsin kaffe. Vi är klara inne på Kicks. Kicks är väldigt långt bort. Den är där. Nu ska vi säga hejdå till Angelica, så... Hejdå! Hon får inte vara med om jag tänkte säga. Nu ska jag och Josefin åka till Parkinsons Communication. Yes. Och träffa Camilla. Och det är en PR-film. Så dit ska vi åka. Så nu har vi röstat bort Angelica. Ja. Tack för den här tiden. Tack för den här tiden. Ultimate vlogger. Ja, som vi inte är. Har ni testat de här från Monsuren? Camilla skickade ju ett paket med dem. Jag älskar deras men den här, den är helt sjuk. Den rengör, du vet jag har ju så mycket såna här, du vet prickar och så. Du vet den är magisk mot dem. Älskar det. Så det ska vi göra nu i alla fall. Josefin vloggar för fullt och jag tänkte säga det. Nu har vi, oj vi ska gå ut och hissa nu kanske. Nu ska vi se. Nu har vi varit där uppe och jag har plockat med mig en hel del. Tack så mycket Camilla på Patrikssons Communication. Jag är supertaggad. Nu ska vi, alltså jag har fått så mycket kul. Jag får visa er kanske senare idag när jag kommer hem till, jag trodde det var någon annan men det var en spegel. När jag kommer hem till Elin ikväll så kanske jag visar er. Men vi fick jättemycket kul och jag handlade också lite grann på Kicks när vi var på flagship storen om jag inte visade det. Tagga tagga, Laura Mercier glow powder. Yeah girl. Så det blir jättekul. Men nu ska vi dra iväg och äta. Kanske möta upp Angelica igen. Sedan vid klockan 14 så ska jag till Kungsholmen och Let's Face It. Som har bland annat Wet n Wild, Physicians Formula. Och jag ska också träffa dem inne på Idun. Mm. Så nu helt enkelt så ska vi göra det. Nu är jag väl ändå en stor tjej ändå. Nu har jag åkt tunnelbana alldeles själv. Det var många år sedan jag gjorde det sist. Alltså. Åkte jag något sist själv? Ja, kanske förresten.
Jag hittade i alla fall rätt. Här brukar jag inte hänga direkt. Men nu har jag gått av på hållplatsen som heter Torilsplan. Och jag ska gå till Let's Face It, som sagt, som jag pratade om innan. Och det ska bli jättekul. Jag har mejlat ganska mycket med både Cecilia och Kina på Idun Minerals. Så det ska bli jättekul. Idun är typ i samma byggnad eller vad man säger. Även om det inte är Let's Face It som tar hand om dem längre. Om jag har förstått det rätt. Så nu ska jag göra det. Så nästa klipp är antagligen när ni får se mig träffa Cecilia någon. Jag och Cecilia fick flytta ut ifrån konferensrummet lite. Jag sitter nu här. Cecilia gick bak och hämtade lite grejer. Jag har också fått en liten påse från Idun för Johanna som jag har mejlat med från Idun som jag pratade om. Hade lite mycket att göra idag, vilket är förståeligt. Det är ju verkligen högsäsong på PR nu liksom. Så nu sitter jag här inne i deras lilla fikarum. Vi har diskuterat lite, pratat och blivit introducerade för alla Let's Face It märken. Så himla mycket roligt. Vi har pratat mycket kosttillskott och mycket så. Så det känns jättebra. Så vi kommer nog sitta kvar och prata lite till. Och sedan så kommer vi att... alltså kommer jag dra in till stan igen då. Och vänta på Elin ska hämta mig. Så det kommer bli jättebra tror jag. Nu är jag utanför Let's Face It. Nu är jag klar. Jag fick med mig lite grejer även härifrån. Så himla trevligt att äntligen träffa Cecilia och Johanna och dem. Så himla goa tjejer. Vi sitter på bussen. Vi är nästan framme vid, vi är nästan framme vid Brommas flygplats nu. Gud, konstigt. Jag har aldrig varit vid Brommas flygplats där. Jag tror inte det. Man åker ju alltid från Arlanda. Ja. Eller så, det har jag alltid gjort. Så nu ska vi starta efter Millis när jag landade. Hon sa det om 7 minuter. Ja. Amazing! Amazing, amazing. Åh, det är kö. Typiska Stockholm. Och så ser det bara kö en enda gång om året. Och det är veckan innan midsommar på väg till Öland. Ja! Det är enda gången som det är någon typ av kö. Jag ska hoppa den där jäkla Ölandsbron. Ja. Amazing. Det har jag gjort många gånger. Amazing. Kommer du till mig i Öland då? Som, ja! Eller jag bor inte på Öland vill jag bara förtydliga. Men vi kan få komma, vi kan åka på besök. Ja. Ja, nu ska vi snart gå av. Min väska har gått sönder förresten. Men jag får visa det sen. Nu står vi inne, eller jag står inne i ankomsthallen. Elin står ute lite. Hon kommer strax. Vi har varit och fixat en biljett till Millis och Sören sådana 3 dagars. Nu väntar vi på Millis som borde komma här snart. De har precis landat med tåget. Tänkte jag säga nej. De har landat med flyget. Och det är dags att åka. Amazing. Här har vi en Millis i sitt natural habitat. Hej, vad kort du är. Jag sa att du åker ut nu för du har smink på dig. Det får man inte ha i Stockholm. Nej. Tusen. Hej Millis. Hallå. Det här är ju... Ja, nej men kolla vad du vill. Antingen kollar du in i ögat eller uppe på skärmen. Du gör som du vill. You do you baby. Nu står vi i Solna. Vi har åkt taxi hit nu. Elins brorsa ska köra oss hem till Täby. Ja. Elin bor ju precis vid Täby centrum. Så nu ska vi dit käka McDonalds har vi bestämt oss för. Och bara chilla. Elin ska jobba imorgon så det blir lugnt idag. Så det blir bra tror jag. Vad tror du? Vad, bra. Vad har du för läppstift? Det är Jeffree Star Wifey. Hej. Nu är vi hos Elin. Och vi har hämtat mat på McDonalds. Så nu ska vi sätta oss och äta. Och sen ska vi bara hänga. Sex i mamma. Och sen ska vi slå Millis för att hon har smink på sig. Yeah. You can't sit with us! Okej, okay. Så medan de hoppar där bak, oj oj oj. Medan vi hoppar här bak, så säger vi hejdå. Så säger då. Hejdå! Hejdå!